Hej, jag heter Lennart Henriksson. Välkommen till Surtan, vill jag säga. Surtan är ett vattendrag som rinner i Västsverige, i Marks kommun bland annat. De senaste dagarna har jag tillbringat flera timmar här nere. Jag bor bara några hundra meter härifrån. Och fått uppleva ett utav naturens skådespel. Det är alltså när jungfrusländerna svärmar. Det är fantastiskt skådespel i färg, i gracila rörelse och också en del i när man ser hur en generation byts ut mot en kommande generation. Och när jag sitter här nere, oavsett vilken tid på året, så får jag en väldigt god känsla. Och jag tror att det här med känsla är väldigt viktigt. Och jag tror att det är väldigt viktigt för oss biologer att förmedla en känsla om djur och växter i naturen. Och jag är övertygad om att är det så att vi lyckas övertyga andra människor om att det är kul med djur, det är kul med växter, eller man har får en känsla av skönhet och så vidare, så tror jag att det också motiverar människor att göra bra saker för miljön. Till exempel för markägarna som finns här i närheten, att de tar en större hänsyn till vatten. Så jag tror det med känsla är väldigt viktigt. Men nu ska vi titta på de blå jungfrusländerna när de svärmar.